Ja, den filmar ju. Ja. Ska jag se svår ut? För den är 10:55. Det är fantastiskt bra skådespel. Det här är smygreklam. Smygreklam här. Jävligt smygigt. Jag känner mig kring att någon filmar mig. Nu är vi på väg till Åre. Så bra, så bra. Och nu och börjar det liksom, ja men nu precis, nu börjar vi komma tillbaka till vintern igen. Väldigt härligt. Nu ska folk hoppa av här och vi måste flytta på djuret. Idag är ganska blåsigt, men vi har ändå tagit oss samman och ska iväg och åka skidor. Det blir spännande. Superkul! Superkul! Jag är lite rädd. Titta vad fint. Alltså, Nathalie glömde sitt liftkort. Så nu åker jag själv en stund. Jag har inte riktigt varit och så. Jag håller med de gröna backarna än så länge. Men det är ganska skönt, även fast det snöar och blåser lite så är det ganska gött. Alltså jag bara blåser över. Nu ska vi åka ner. Jag tänkte att jag ska filma. Nu är hon här! Jiha! Alltså herregud, vilket jävla äventyr. Vi har ju typ inte ens kommit igång. En halvtimme senare donk. Paus med den här utsikten och kråkisar, pancakes, tjoho! Det där var pepp, tror jag. Ni vet när en vän som inte brukar åka slalom har varit och slalom och det är kaos, då har man husmorstricks. Observera, man lägger höga kuddar under fötterna för att blodcirkulationen ska liksom möjliggöras bättre. Och det är inget hitta på. Det är inget hitta på. Jag tror att du hittar på. Jag hittar inte på. Testa. Det här är en tips till alla slalomåkare. By the way så åker jag inte slalom själv. Men det funkar. Nu börjar det. Sen. Kom igen sen. Vad ska jag göra? Hej! Skål! Välkommen till Åre och den här upplagan av Winter Workation. God morgon, här är jag och Sanna Lainen. God morgon! Den här sitter fast i henne, vi har lite problem här. Nu ska vi åka skoter. Och Sanna ska alltså då försöka filma medan jag kör, i och med att jag ska köra först. Exakt, det galna skrattet, det säger en del om hur självsäker hon känner sig. Jag är kameramannen på skoter. Kan anställas för det, säkerligen efter det här. Linda kan vara min CV för det. Vi får se. Är ni peppade? Ja! Peppade! Jag är lite rädd också. Sen kan man ju undra om Linda Hörnfeldt kan köra skoter. Det vet man ju inte. Nu ska jag lita alltså henne på att hon ska köra det här. Den här grejen här. Och hur ska ni se den här? Det är mycket, mycket här. Den här. Den här ska hon då köra. Och jag ska sitta på. Kul! Det här är så bra, så bra. Och man är så cool i den här. Hej, hej. Hur går det? Alltså, jag har inte kört på någon än. Varken träd eller människor. Så det är bra. Mamma ska säga här, tänk på att du har last mer värt än all världens guld. Kommer du tänka på det, Linda? Jag hörde inte vad du sa. Kör försiktigt! Ska min mamma säga. Hej, hej mamma. Hej, hej. Hej då. Kör du lugnt? Nej. Ja, men känn
efter farten. Känn in. Jag är inte vårdslös. Men man vet aldrig. Alltså det är så vackert, jag dör. Kolla på det här, och där kommer det lite sol och man bara... Så där, nu har vi fikat. Nu ska Sanna Linen köra tillbaka. Hur känns det? Jag tror det blir jättekaos. Det blir bra. Det blir jättekaos. Det känns väldigt tryggt. Hur känns det för dig, Mona? Spend the night together, together in my room. Boom, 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 boom. Nu ser vi. Nu kör vi. Hade ni kul? Så bra! Har ni haft roligt? Har ni haft roligt? Har ni haft kul? Det är kul! Det är måndag kväll. Det är den 29 januari 2018. Och idag släpps min bok. Yrkeinfluencer finns nu till försäljning. Och nu ska jag gå iväg till restaurangen här på Holiday Club i Åre. Och ha en liten smygreleasefest med gänget som är här. Det här är en sån här stund som man ska ta in. Som man ska liksom andas in och liksom känna att fan, det gick. Den är här. Den blev till. Jag har skrivit en bok. Ja, det är väl en sån stund som man inte ska säga så mycket om utan bara känna. Lightning strikes by my window. It's my chest right in the morning. Like a warning. Could have slept here for days. Där. Nu är han ute i världen och hänger runt. Åtminstone med 30 influencers som har varit på den här smygreleasen en kväll. Jag har signerat en massa böcker och det känns så surrealistiskt alltihopa. Det är liksom alla så här, hur känns det? Hur känns det? Och jag bara, knäppt, konstigt. Det känns ju som att det där alla andra gör med att signera böcker och ha releasefester och sånt där. Det är inte sånt som jag gör. Jag är ju bara Linda liksom. Men nu är det tydligen sånt som jag gör också. Så att... Ja, men det känns ju helt... Det känns skitbra.
Titta vad fint det blev. Titta här, en jacka är fint också. Titta, titta så fint. Var det roligt? Jättekul. Det här är så jävla mysigt. Wow. Har ni det bra? Leia är där borta på utan. Och jag springer själv. Vi får se om vi någonsin ser henne igen. Hej. Är det plumsigt? Är det lite plumsigt? Vad duktig du är. Kolla vad glad Wuffy. Vad glad Wuffy är ute och plumsar i snön. Hä? Kan du komma för mig? Nu ska det eldas. Och flygas drönare. Och Leia kämpar med snön. Ja, det är statusuppdatering. Det här är mycket underligt. Vi har en jättestor mygga som liksom... Oi! Oj, oj! Hej då! Sista kvällen här i Åre och jag ska strax gå ner och käka middag. Alltså jag är så trött. Det har varit några otroligt intensiva dagar både fysiskt och mentalt och det har varit fantastiskt. Men alltså nu vill jag sova i typ en vecka. Vi hade min smygrelease igår kväll och det var sjukt surrealistiskt. Och så var vi ute och gick snöskor idag. Någonting som jag fick, tror jag fick lite blodan tand. Det var väldigt mysigt. Väldigt väldigt, väldigt mysigt. Nej, men jag vill bara checka in. Säg hej. Nu tror jag att Sanna är på väg. Så att vi ses sen.